Jesus byn är över oss. Den är över oss. UFO. Jesus byn är över oss. Krr. Ä. K. A. K. A. Krämkaka. Akai älskar krämkaka. Hej och välkommen till Dual DG med extra med mig Figgen. Och med UFO som snurrar runt på gruset. Ja, det är nästan Moonwalker. Men vart är Kai? Jag vet inte. Jo, för jag kommer med grollen. Där kommer han ju. I sin favoritgutta traktor. Ja. Åh, den är så fin. Hör du hur den låter? Kolla, nu sladdar vi lite här. Vilken lycka. Ja, känna av. Oj, oj, oj. Ja, du. Den... Götta traktorn. Ja, ja, nu får du köra tillbaks den också, Johan. Jag kan tuta! Titta, jättefin här. Kan jag inte parkera den här inne? Jo, det kan du göra. Vi har ju massa nu som är igång, va? Ja. Där har vi lite sallad eller något. Och där har vi potis. Och där har vi en harv. Jag kommer inte ihåg vad vi gjorde sist, alltså. Ja, men nu är potatisen växer väl för fullt, väl? Ja, men vi kör ju utan speedad tid så vi kan ordna klart det här fältet här uppe också. Jag kan se ifall den har blått eller så. Det är... Ja, den stora är fan snart redo. Oh. Growing är 14 och 15. Jätteblått. Vad ska vi så uppe på 25an då? Vete tänkte jag, för att det är nära till att dumpa i silon där uppe. Fast den här är fullastad med kanola, tror jag. Ja, men du kan bara ändra C-type på något sätt. Aha, ska vi se. Kolla vad grönt och fint det är. Man kommer över kullen här som en brutal... Jag såg det. Nisse. Vad skulle du ha? Vete? Vete, ja. Ja, den första. Ja, men då sticker jag upp med tanken. Ja. För det där är såddmaskinen, va? Ja. Då tar jag och hämtar görsle. Där ser du få... Kissa på träd på ett väldigt lång distans. Det finns lite att dra med superpotatisskördan där. Ja, men dra lite med den. Ja. Dra lite in. Ska du jag se tror att... man kan dra lite där. Turn on harvester. Turn me on. You raise me up. Det var någon som sa att man kan använda frontlastaren för att frakta saker, men det ser fan ingen anordning för. Det är om man kör... Frakta vad? Alltså, vad heter det? Vagnar och grejer. Vadå, att man kan dra saker efter det? Ja. Att det kanske beror på vilken frontlastare det är. Ja, det kanske... större modell också. Ja, det måste vara den, men vi använder inte den så mycket, så det behöver vi inte större av. En större vagn däremot kan vi behöva sen. Det är väl precis som din plånbok. Plånbok, ja. Den använder du inte så ofta, nej. Så den behöver inte så stor. Men den är ju självvald. Eller alltså... Pratar vi om plånboken eller? Ja, eftersom jag inte hanterar så mycket kontanter, så att säga. Så, ja, jag har ju valt själv att inte hantera kontanter. Det är metafor, Sunda. Ja, jag tänkte precis det. Nu undrar jag ifall vi pratar om riktiga kontanter eller... Dina små solater i byxorna. Nej, det var inte såna kontanter, utan jag hanterar inga kontanter, alltså behöver jag inte en stor plånbok. Nej, just det. Do you follow me? Coming up, coming up. Ja, du har snippat av dig. Ja, just det. Va? Snipp, snipp. Nej! Ja, det jag menar... Du har inga kontanter i plånboken. Det är en metafor för något helt annat. Du har alltså kastrerat dig. Ja, jag sa att jag inte hanterar kontanter och därför behöver jag inte en stor plånbok. Aha. Ah, ja. Alltså... Du har alltså inget mjöl i påsen. Inget rent mjöl har han. Du, vi ska hålla på med vete här, så säg inte det som producenten här. Alltså, mjöl... Nissen. Hagen, stekt, mil. Mjölproducenten? Ja. Mjölproducenten, han heter inte Arne. Hur, han heter Bengt. David är random. Nej, men vad var det jag tänkte på? Det jag menar är att jag
har ju inte så mycket kvinnligt sällskap, därför behöver jag inte stor plånbok. Nej, just det. Det var okej. Så jag menar, för att förtydliga. Men alltså, jag har hört att det är inte storleken som räknas, utan det är liksom centimeter i sekunden. Ja, på plånboken? Ja. Hur snabbt du kan dra upp den, eller? Jajamän, snabbt man är på att betala. Liksom. Nej, jag betalar. Ja, en kaffelatte tack. Ja, jag betalar! Det kan vara lite känsligt det där faktiskt med vem som betalar och sådär. Jag var faktiskt på en dejt en gång och insisterade på att betala och hon blev sur. Någon sur? Ja. Det var fel huvud på honom. Ja, eller hur? Ja, det vet inte jag. Tuppen? Nej. Vad taskiga. Ja, men det här var 2 år sedan kanske, så att... Om vi säger så här, blev inget mer med det. Nej. Så där då har jag snart... Var det för att du inte fick betala? Nej. Det där lät fel. Ja, det gjorde du. Och när man tänker efter lite så lät det faktiskt jävligt fel. growing. Vi är nästan att ställa upp tiden, alltså. Vi har ju ingen jobb här nu. Jo då, jag ska åka tillbaka med blå grejer här. Vet du. Det är... 120! Nu jävlar. Väx! Akai står och skriker åt växterna. Väx, för fan! Väx, era jävlar! Så. Även Akai hade låtit om man hade haft barn. Ja. Gå, din jävel! Nej, väx, era jävlar, väx! Byt blöja på dig själv. Ta själv. Ja, det hoppas jag. Nej, man kanske skulle tanka. Det var ju ett jävla liv på kommentarerna att vi inte tankar. Ja, det är någon gul traktor som har typ 23 liter kvar. Åh nej. Alltså, vid 10 liter kan du åka och tanka, Johan. Ja, men 19 är vi. Jag drar till pumpen. Jag drar till pumpen, ja. 25an, då skulle vi ha massa wheat och skit, Sanny. Ja, den är på nu och odlar. Aha, bra. Jag sitter bara och väntar på att jag ska kunna skörda någonting här. Ja, det du skulle kunna åka och sälja, för jag ser att vi har potato 6800. Ja. Och ett ägg. Nu är det väldigt blått här. Ja. Skit att sälja, vi tar det sen. Hur mycket pengar har vi? Nu kan jag dra där uppe! Vi har 66 000. Oj. Vad kostar nästa typ av släp, tänker jag. Vad är nästa vi ska köpa då? Jag vet inte, någon ny odlingsmaskin kanske, eller? Ja. Ja, någon mer släp måste vi inte ha. Vi har ju fan ett redigt släp. Ja, men det där är inte tillräckligt redigt. Vi använder ju inte det. Det är 20% rabatt på Deutz Agrotron. Den kostar bara 106 000. Vad är det för någonting? Ja, det är en lite sämre traktor än den stora tangsen. Jaha. 106 000? Ja. Men det kommer vi inte komma upp i på. Innan den... Ja, vi har inga kort att sälja, eller? Jo, 6 och 4. Ja, men det är ingenting. Jag har 11 000 i vagnen här. Ja, men fyll på vagnen mer då. Med de 6 000 som ligger inne då. Nä. Hur går det med ullproduktionen då? Ja, det är en 3/4. Kanola! Det håller vi på och odlar. Oj. Men vem har parkerat den där jävla hjullastan där, alltså? Helvete. Det går inte fort här, alltså. That's what she... Det sa hon, ja. Ja, det sa hon. Mm. Det går faktiskt, ifall man kör manuellt så går det att köra lite fortare. Men det går inte att köra... Nej, då får man typ dutta fram, liksom. Ja, precis. Så. Åh, jävlar, nu då. Ja, nu drar jag på här. Vad sysslar ni två med? Tjena! Jag måste bara... Vilka fina... Det är nästan som ni håller på med konstsim. Jag ser 2 stycken röda pilar som var jättesynkrade ett tag. Synkade. Kom igen. Känn av valpskott. Ja, du ska ju känna av valpskott på GameX. Ja, vi har ju låt om det här faktiskt. Jag hade ju chansen att känna av valpskott nu i helgen faktiskt. Ja. Eller det var ju förra helgen, för det här var ju spelat... Alltså, det är ju söndag idag, va? Ja, det är söndag idag, men det blir ändå förra helgen. Så förra helgen. Så ni kan gå in på min kanal som heter UFOSXM. UFOSXM.
Och där kan ni se filmen som jag och Valskott gjorde. Tillsammans med Don Grief och Kimmy Power. Och jajamän. Niklas. Och min gamla kompis Niklas. Har han någon nick sådär eller? Nej, han... är nickfri. Han har haft lite allt möjligt, men okay. Han har inget sånt. Old Kinky Bastard 37. Han är för vuxen. Ja, precis, det har han. Ådrig... plånbok. Ådrig moster. Ådrig moster? Ja. En ådrig moster, sa du det? Ja. Det är skitäckligt. Ja, det är det. Jag har inte sagt något annat. Nej, det har du faktiskt inte. Du har inte sagt å. Sexig ådrig moster, liksom. Nej, det har jag inte sagt. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Missa, har vi något litet släp kvar, eller? Ja, vi har det där lilla skitsläpet som står där vid. Och så har vi en massa klipputrustning här som bara ligger och skräpar. Kan jag typ köra higher worker här istället? Nej, han åker så långsamt! Vi kör själva. Manuellt, nej! Inte stäng av! Så. Potatismos. Gud vad gött. Potatismos i sig är väl inte så gott, va? Jo. Nej, det är inte. Jo. Det är det. Skulle du kunna göra liksom en kastrull potatismos bara sitta och vräka? Nej, inte en hel kastrull kanske. Ja, då är det inte gott. Nej, om du inte tycker att det är gott. Så, om, det inte, om det inte är en hel kastrull, då är det inte tillräckligt gott. Nej, så är det. Okej. Okay. Det är ju den här måttstocken jag använder. UFO, gillar du glass? Ja, det gör jag. Han brukar äta en 10 liter skink. Nej, i kastrull snackar vi om nu. Ja. Alltså, gaddar ni ihop er mot mig? Men du käkar ju inte glass ur en kastrull, för fan alltså. Nej, men en 10 liter skink. Exakt. Det var så dit jag ville komma. Ja, men vad fan, du, ofta du köper hinkvis med glass. Vad fan köper du? Grossist, eller? Ja. Det kanske jag gör. Kommer du ut, gamla kocken Mudding? Du behöver inte känna av, Johan. Jag ville bara lite snyggare bli... Ja, men skatbarn. Skatbarn? Ha! Här vill jag ha lite fina bilder och så läcker du få potatis. Det är... Ja, det är precis som i verkliga livet. Jag tar väl och tömmer det här. Ja, åk och töm du. Mm, ska se, jag tror det... Hur går det med växligheten i övrigt då? Det börjar ta sig. Jäklar, nu ska jag dra här också. Fy fan, nu kom det potis här. Jaha, den bara exploderar. Ja. Och jädrar. Även, vad heter det? Nummer 15 är, du kan sänka tiden nu tror jag. Ja, jag köper. Men jobba själv, Fredrik, så inte. Ja, men stick och dra något gammalt över det, va? Ja, men jag ringde Pedro, han får åka där istället. Nej, dismiss worker. Ah, vad gör han? Dismiss worker, sa jag. Så jäkla snyggt han gjorde. Fan. Det är drittspille. Vad tänkte han på där? Ja, vad tänkte jag på som tog higher worker? Jag tar den här lilla vagnen och kör. Det ska vara turn on. Lower. Turn on. Vad är det för datum idag förresten? Är det den 15:e? Kan det bli det? Ja, ja, det blir kanske. Grattis Sigrid och Siri. Ni har namnsdag idag. Ja, grattis. Mm. Trevligt. Kan man kanske komma med en liten present kanske? Ja, kan ta på dig din... Ja, krämkaka. Du kan ju ta på dig din lilla hantverkarkostym och komma med en liten hantverkarlåda. Slänga upp stora skiftnyckel på bordet och säga: här är det Sigrid, ska du... Hörru UFO, vad gör du med min låda? Eller flatslap? Jag behöver den till kanolan. Ja, okej, jag kör efter den. Vad gör du med min låda? Ska slå in pannbenet på den? Din jävla kontorsrotte. Tjena, ja, men, Pedro. Nu gör du ju som jag med Johan där. Att det är fan tröskan som har företräde. Störst först, så det är. Mm. Den här killen är utvecklingsstörd. Jag tar det för dig själv. Det tar så jävla lång tid.
Det tar en jävla lång tid, herre. Hörru, är Martin. Torsåtta. Titta vad han har gjort, Martin. Ja, jag tycker det är jättebra. Va? Ja, men hon... Det är en finländska datahacken. Ja. Men Martin, du måste förstå att du inte kan ta bort hela hårddisken. Är det Beck du snackar om? Ja. Vad annars? Oh. Vad annars har Mikael Persbrandt gjort, liksom, förutom massa saker? Ja, jag vet inte. Han gjorde en film där han satt i en bil i hela filmen. Ja, han har gjort en fil där... En film där han spelar en björn i... Björn? Sagan om... Ringen, håller jag på att säga. Bilbo. Dvärg. Sagan om Carl Bildt? Nej, han är med i Bilbo-filmen. Han? Ja, han spelar någon björn eller något. Eller en men... människobjörn. Ja. En varbjörn. En varböld? På kinden på någon... Ja. I nacken liksom. Det är så här, på kinden på John Malkovich. Ja, det är uppföljande till i huvudet på John Malkovich. Ja. Kolla vad fint det här blir ut. Kolla vilken fin insvängning. Oj, ja, det var oj. Lite snyggt. Det är tur att man har lite känsla till skillnad från den där Kai. Alltså, det är tydligt. Ja. Ser du att det blir så lite kanolan här? Eller väl sån här vite? Ja, det här är kanolan. Det här är kanolan. Ja. Kanola är bra. Kan du, kan vi kanola? Ja. Det liksom kan. Står på våra kanolaförpackningar. Kan du, kan vi kanola? Ja. Och så är det apan Ola där på skinnamo. Ja, apan Ola skinnamo. Inte han död? Ola skinnamo eller apan? Ja, just det, det är han. Ja. Apan Ola eller skinnamo? Vem är död? Apan Ola är väl död? Va? Nej, jag tror han bor i Thailand. Va? Ja, där? Ja, men de blir ju så här typ 30-40 år. Leker på sangrian, bara ligger och spyr. Ja. Ja, jag tror han mår rätt dåligt faktiskt. Ja, det kan jag tänka. Om man är i Thailand så. Ja, det beror på vad det är där för. Ja, men det hänger så mycket engelska turister där som blir asfulla. Ja, det... Det blir klart att han mår dåligt. Ja, lite så sitter han på toban varje dag. Bara röker cig och bara, jag hatar mitt liv. Jag ska aldrig äta thai-mat igen. Ja, så tar han en banan och så sätter han sig framför det thailändska bingolotto. Ja. Men han förstår ju inte när han får bingo, så han tror att man måste pengar. Den sämsta synopsisen till en film, tror jag. Ja. En stackars människa som bor ensam i Thailand och spelar på thailändska bingolotto och inte förstår att han har vunnit. Han förstår inte språket. Tills han träffar en transsexuell som översätter åt han en vacker dag. Giraff. En transsexuell giraff. Är det en animerad film det här, eller är det en... Nej. Det är som de gjorde Babe, modiga lilla gassen. Så gör de det. Så de pratar. Och det är mer vuxet. Ja, det är tydligt här. Är det någon som känner av mig med min potatis, eller? Jag ska bara slänga av kanonerna. Din potatis? Nej, jag är ju 93% full här. Åh, jäklar, jag kommer. Vad händer med stora vagnen då? Är det ingen som har kört den? Vem är det som kör? Den är ju bara... Den står ju tillkopplad här på stora. Ah, fan! Tar du den, Fredrik? Ja, jag tar den. Jag är där redo, Johan. Ah, stillestånd här nu. Ah, inte bra. Nej, nu förlorar vi hela 2 sekunder på det här, alltså. Det är nog lite mer än så. Men det är inte en ekonomisk katastrof. Vi har ju ändå ett lån på 200 000 och... Ja, det var också någon stjärna som skrev i kommentarerna. Aha. Låna mer pengar. Ni kan låna mer pengar om ni betalar tillbaka. Ja, vad bra! Det tjänar vi jättemycket på. Det är ingen ränta. Kolla, Johan. Kolla. Nä. Fan, vad du har tränat. Nej. Är det någonting jag kan göra här? Du kan gå och göra deklarationen. Nej, men det är så tråkigt. Ja, det är. Jag vet inte. Jag kan lasta pallar med såna där. Ja, se hur det står till. Det ska vara 3 stycken lager, så att säga. Då är den klar. Då är den färdig alltså. Då är den färdig. Jag fyller det fort. Sa flickan. Jaså? Sa hon? Ja, hon sa det. Whatever floats your boat.
Men vad det är nu som får din båt att flyta? Vatten och luft. Och densitet. Mm. Vad densitet. Mm, vad gott med densitet. Mm. Vad ska jag... Nej, men känn av, Johan. Vad fan, du kan ju... Du vet hur det här fungerar. Ja, jo, jo, mycket väl. Men du skulle ju kunna ta och ge en liten headset. Att nu du, nu är det dags att känna av. Ser det ut som jag har blinkers på den här, eller? Nej, men du har väl den jävla rustjävel som din mor begåvade mig dig med. Ja, ska inte slita på saker. Vad? Va? En vad, sa du? En rust. Jaha! Vad tyckte du alltså? Rustjävel. Som är till Bryssland. Ja, du har en rustjävel, alltså en gammal hund. En gammal hund ringde? Ja, pojkar. Roligare än så här blir det inte. Kolla, kolla lastpallen innan det går, så får du se vilket annat proffsjobb jag gjort. Ja, Johan, halt! Ja. Åh, dålig reaktionsförmåga. Va? Ja, men vad fint du får. Ja, visst är jag duktig på det här. Vad du kan. Ja. Det hade jag velat se in action. Mm, nästa gång kanske. Nästa gång kanske. Vad kul, då har vi en hel låda fylld med potis. Ja. Så bara in i Johan här. Nej, för fan, tjena! Vart är ni? Du kan få komma hit. Där är du. Det är gräs åt de små liven här. Johan, ja, det gör det. Får älskaren. Ska vi avsluta det här? Ja, det gör vi. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat och ni har varit med. Ja, det är alltid roligt att farma lite. Ja, det är trevligt. Så ses vi i nästa avsnitt. Absolut. Snyggt. Skulle inte få den där. Ja, yeah, jag tyckte fastnade lite. Plocka upp ett får. Usch. Och sen bara... Woohoo! Det går ju så sakta liksom. Och... Ja. Du får plats med två får på den där. De trycker in den i stjärten på dem. Ska jag ta varsitt får på den där? Tack för att ni har tittat, så ses vi i nästa avsnitt. Say